Vad är det som händer då? Jag träffade en kvinna. Vad är det som händer då? Jag träffade en kvinna. Oj, vad är det för kvinna du träffat då? Oj, vad är det för kvinna du träffat då? Var är ni någonstans då? Ja, vi är kvar hos Linus, men vi tänkte ju dra nu. Ja, vi är kvar hos Linus, men vi tänkte ju dra nu. Är du... Är du... Men vänta. Var är du nu? Men vänta. Var är du nu? Men ska vi komma till Farsta då? Ska vi komma till Farsta då? Ska vi komma till Farsta då? Det kan vi göra. Ja. Ja, okej, men vi ringer när vi närmar oss Farsta. Ja, okej, men vi ringer när vi närmar oss Farsta. Ja, då ringer vi när vi närmar oss Farsta. Då får du svara, ja, då ringer vi när vi närmar oss Farsta. Då får du svara, men då svarar du när vi ringer. Jo, det har du alltid gjort, men jag vill bara vara säker. Ja. Jo, det har du alltid gjort, men jag vill bara vara säker. Det kommer jag göra. Ja, yes. Hej, det kommer jag göra. Yes. Hej. Japp. Hej. Mycket. Sluta. Ja, just det. Det är det viktiga. Mycket. Sluta. Ja, just det. Det är det viktiga. Så lägger sig ut på den här metallbiten. Lägger sig ut på den här metallbiten. Det är bättre än det var innan operationen. Det är bättre än det var innan operationen. Vill någon ha kaffe, Nisse? Är det någon som vill ha kaffe? Vill någon ha kaffe, Nisse? Är det någon som vill ha kaffe? Men den där, har du krockar och har du krockar och har en svärbrom inbroms, har en svärbrom inbroms, det blev en skala på bilen. Det blev en skala på bilen. Motstånd, har du så där framme? Motstånd, har du så där framme? Det var ju USA. Ja, jag ser man. Men du ångrar att operationen. Och se om de kan göra något där för och se om jag kan göra något där för om jag ska träna på armarna då är det timmer. Då är det timmer. Det var en gång i timmen. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag! Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag! Det där är typ stund. Det där är typ stund. I don't wanna be. I don't wanna be. Jag kom på den nu. Jag kom på den nu. Jag tyckte det var en stund. Wanna be in this place. Wanna be in this place. But this may be hell. But this may be hell. Aha, okej. This is hell. Aha, okej. This is hell. Nu skulle jag ha någonting Ja, men det är så man kommer på låtar. Ja. Den är unik den där låten. Den är unik den där låten. Den är unik. Ja, det är fantastiskt ljud i den. Ja, det är fantastiskt ljud i den. Där borde lugna ner. Där borde lugna ner. Vad skriker det? På jobbet. Hoppar till alla jävla djävul. På jobbet. Hoppar till alla jävla djävul. Ibland får jag säga fan på jobb. Ja, skriket. Jaha, det låter fjärd. Ja, det låter fjärd. Det låter så sjukt. Ja, det låter som man håller på att dö. Ja, det låter som man håller på att dö. Ja, det är en whisky kanske hjälper. Ja. Det är en whisky kanske hjälper. Ja,
fan vill...